Det här var ju kul. Vi kör väl ett avsnitt till. Jag tar snälltåget till Norrköping för fotofestivalen Spegla. Den är ganska ny och det är Eva Lindblad och hennes kollegor som bara bestämde sig en dag. Vi fixar en festival. Men vad är Spegla för någonting? Mötesplatsen för olika fotografer. Genrer, olika utbildningsnivåer och inspiration ska det vara mycket. I helgen har det hänt och händer fantastiskt mycket roligt. Kolkameror. Egengjorda med fantastiska produkter. Vi har produktutvecklat idag. Igår så hade vi en bildbar med fyra stycken helt skilda föreläsningar. Och under de här dagarna så har det varit utställningar. Vi har haft lokala yrkesfotografer som ställer ut här. Och på MP33 så hade vi de stora utställningarna med Anna Klarén och Marcus Lander, Hans Jonsson, Alexander Mahmoud och Jenny Jakobsson. Mängder med utställningar och föreläsningar. Här på hallarna i centrala Norrköping föreläste mängder med fotografer. Micke Berg var också på plats. Hans projekt är alltid väldigt långa. När vet han när han ska sluta egentligen? Nej, det är inte kul längre. Det är mer jobb än nöje. Då får det vara. Det är klart att det är alltid jobba, men nej, men när det inte känns som att man ger någonting, att få någonting. Och det jag kan säga, det är också problemet med den här typen av liv. Man måste ju byta miljö hela tiden, man måste byta liv hela tiden. Det kostar ju på liksom, man kan ju inte gifta sig precis. Vad kostar det på för dig? Ja, det kostar på mycket ensamhet. Och mycket ekonomi. Alltså. Workshop och live-fotograferingar och utställningar. Jag fick äran att bo hemma hos Peter Holgersson och Josefin Loftenius. Minns du Peter? Han vann WordPress foto för sina bilder på Nadja. Men hur fotograferar han de där bilderna egentligen? Jag valde tidigt att ta så många bilder som möjligt i det här reportaget då, med tilt-shift-objektiv för att göra något lite annorlunda. För jag har aldrig sett någon använda tilt-shift på det sättet att man väljer ut vad ska vara skarpt. Jo, ögon, cellgiftsport, armband, punkter på olika avstånd. Och det kan man ju bara få i skärpan då, genom att blända ner jättemycket så att allt blir skarpt, men det vill jag inte. Eller genom att vrida och tilta objektivet så att skärpeplanet ligger genom alla de punkterna som är intressanta för storyn. Jag har övat på det där så jag kan göra det snabbt på någon sekund. Så att jag fick skärpa där och skärpa för att 10 exponeringar går ut och ber till Gud att det finns en skarp på rätt ställe. Då tar jag lite kaffe. Här sitter jag och bläddrar i Lars Thunbjörks bok Landet utom sig. Det är en klassiker inom svensk fotografi. Tydligen säljs boken nu mer dyrt på auktioner världen över. Hanna Modig fick årets Lars Thunbjörks stipendium och så här säger hon om honom. När jag fick reda på att jag skulle få priset så kände jag mig att det var väldigt fint att det just var Lars Thunbjörk, för att jag dels beundrar hans arbete men också hade träffat honom. Och det är alltid så när man träffar någon som man beundrar och sen är personen också en väldigt ödmjuk och fin person, som växer konstnären för mig. När jag ändå sitter här på bryggan tar jag också med mig boken Kontor som han gjorde. Lars gjorde också en bok som heter I Love Borås, och därför var det så fint att Borås konsthall nu i månaden öppnade ett Lars Thunbjörk-rum helt i hans ära. Här kunde man se mycket av hans bilder på väggarna. Man kunde titta i en monter på hans kamera och hans speciella blixt, byggd av en badrumslampa. Katarina från Göteborg sitter och bläddrar i en iPad och kollar hans historia ytterligare. Jag fick också chansen att träffa så mycket vänner som var på plats. Sören Håkanlind, Magnus Sundberg bland annat. Peter Claesson och Roger Turesson som fixade utställningen väldigt fint. Min gamla chef Per Lindström var där också. Inta Ruka och Anders Petersén, Maria Sten och Kalle och Klara, Lisa Tanner och Leifo och många, många till såklart. Det var en fin dag det där.